Hejsan allihopa och välkomna till en helt ny video på min kanal. Förlåt så mycket för att jag inte har lagt upp någon riktig video. Men det är därför att för att det har varit väldigt varmt. Vi är då i en lägenhet här i Bornholm. Så ja, jag har köpt lite godis och kär, så jag tänkte smaka den. Jag har köpt en godishamburgare på båten. Får smaka? Surt. Får smaka? Det är jävla surt. Ni vet ju ingenting om mig, därför jag har fått tandställning. Du har alltså fått tandställning? Ja, men inte räls. Nej. Därför det är bara sånt som man kan plocka av och ur. Här har vi en bit. Av hummersashin. Den här var mycket bättre. Den var inte så himla sur. Får jag ta en hummersashin sen? Vad har vi här då? Det där är nog det där kyrkisen. Jag tror det är rom. Jag vill inte ha sån där, för jag gillar inte såna. Men det är inte rom på riktigt. Det är godis. Men jag vet. Vi smakar den här. Vad var det inuti? Vad var det inuti? Smaka medicin. Det var bara vitt. Eller något. Men vi har väl ätit. Vi har ätit så här förr. Ja. Då gjorde vi väl ingen video? Nej. Nej. Det var på mina sommarvloggar. Jag sa så här. Ni får gissa själva hur det smakar. Vi har det. Innan vi tar den här. Vi tar den här sist. Vi kan ju ta och öppna den här. Är det döpjärn? Det här är då wasabi. Min pizza. Det här är wasabi-såsen. Ja. Wasabi. Och det wasabi. Och det här är sojan. Det är inte gott. Alltså, nej, alltså inte så, riktigt. Men det är cola. Ja, cola. Och det där är... Vad är det där gröna då? Det är lime, tror jag. Får jag smaka också? Oj, så! Kolla vad fint! Jag måste smaka lite som om de får. Snart. Surt i mitten. Sött. Jag får fram en typ av... Vad ska man säga? Dåfila. Sylig smak. Kolla sött. På min gröna... Det är liksom både mjukt och kolla hårt. På min gröna... Vi är på 50 kört och grejer färdigt. Så ja, det var i alla fall den här sushi. Det var väldigt sura smaker. Den här smakade typ... Man visar. Den smakade medicin. Och... Den har inte smakat. Nej. Nej, jag kan också smaka. Fast det är en ring bara. Den är riktigt stor. Oj, ja, den var större än jag trodde. Vi tar den i mitten. För jag vet redan hur de där smakar. De är goda, tycker jag. Ja, väldigt, väldigt sura. Jag är inte så förtjust i sådana stora saker. Får jag en sån där ring? Nu gör vi den här igen. Så. Det här smakar också så här medicin. Medicin. Kolla. Kolla. Det där har jag inte kommit på än vad det är. Godispinnar som man äter med. Jaha. Tror jag. För jag har ätit sushi en gång. Varför får man sån? Jag vet inte. Men det är inte riktigare, för då är det två olika. Ja, men... tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Ja. Hoppas ni gillar den. Så hörs vi i nästa video. Ja, jag har kanal också. Kan ni göra på mig? Ja, jag lägger hans kanal i beskrivningen. Ja, och så... den här hamburgaren gjorde jag idag. Och spela in idag. Så kolla på den videon. Ja, men hej då!